уснуть от разных бед. В нашем доме поселился замечательный сосед. Мы соседи не знали, не верили тебе. Kännas utan dig. Ja, jag har i alla fall bestämt att Andrej ska få ta ditt rum med sin fiol. Där kan han fila i fred. Och i hans rum ska lilla Sofie flytta in. Vilken underbar, enastående unge. Vilken liten prinsessa. Idag tittade hon på mig med sina små ögon. Och sa mamma. Så från och med imorgon så är jag ensam här i huset. Jag har i alla fall bestämt att de ska hugga ner den här granallén. Och sen den där lönnen. På kvällen ser den så hemsk ut. Så ful. Kära du. Det där skärpet. Det klär dig inte alls. Det är smaklöst. Du ska ha något ljust. Och överallt här så ska jag se till att de planterar blommor. Blommor så att det doftar gott. Поверьте мне, друзья, никогда не засыпаю, если не усну.